Vem ska vi hämta? Jo, vi ska hämta Lisa Lindström. Vet du vem det är? Nej, faktiskt inte. Nej, hon kanske inte är så känd utanför de digitala kretsarna. Men faktum är att hon är, måste man nog säga, en av Sveriges mäktigaste digitala tyckare. Hon är entreprenör. Hon är vd för ett bolag som heter Doberman, som är en digital byrå. Men hon är också, har också varit rådgivare åt regeringen när det gäller, för att komma med goda råd kring hur utvecklingen ser ut vad gäller näringsliv och digitalisering. Så att, det ska bli roligt då att snacka med henne. Hej! Hej! Välkommen in i min taxi. Tack så mycket. Hur mår du? Bra. Ja. Vad fin den är. Ja, men visst är det. Har du åkt elbil förut? Ja. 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 Jag tror att det här är framtiden alltså. Ja, det tror jag också. Ja. Så nu sitter jag fastspänd med. Bra. Du, vart ska vi åka någonstans tycker du? Jag vill att vi ska åka till en skola. Aha. Jag tänkte Björngårdsskolan. Okej. Okay. Och varför vill du åka dit? För att det är det viktigaste jag vet. Handlar om kunskap. Och ett bra ställe att lära sig saker i en skola. Mm. För där finns det, ja, men där finns det någon slags här systematiskt lärande. Det har jag tyckt sedan jag var 7. Ja. Och jag tycker fortfarande det, så därför så blir jag sugen på det. Ja. Men om man tittar på lärandet och utbildningen som det ser ut idag, då, är det bra nog eller har vi ett system som funkar eller inte funkar? Nej, jag tänker att skolan är helt okej just nu. Men jag tänker att det skulle kunna bli ännu bättre faktiskt. Och hur då? Jag vill ju såklart att man ska lära sig programmera i skolan. Mm, jag anade det. Ja, så det är en sån där lite självklarhet kanske när man sitter och pratar med mig. Men ja, jag skulle verkligen vilja det språket också. Varför är det så viktigt att kunna programmera? Därför att det är som en råvara som alla måste kunna känna till. Så precis som att vi i skolan lär oss kemi. Och så här, hur liksom... Det nya grundämnet. Det nya grundämnet. Så jag menar inte att alla måste kunna koda, men alla måste kunna förhålla sig till att kod och data är någonting som påverkar mig varenda dag. Så allt det där digitala som händer, det måste man ha lite koll på från insidan också? Ja, jag är helt övertygad om det. Mm. Kan inte du försöka beskriva lite grann, för det är ju ganska förvirrande det här samhället som vi lever i just nu. Mm. Är det inte det? Liksom? För du har liksom den gamla industrin och hela liksom det tänket. Och sen har vi någonting nytt med digitaliseringen och som står för mycket annat. Och det känns som det är två olika världar. Ja, jag tänker på det där varje dag. De där två olika världarna. Det är det första du tänker på när du kliver upp så här. Ja, jag vet. Det är skitnördigt, men det är ju det. Jag tänker ganska mycket på att vi har en tradition och lärt oss jättemycket att leva i ett linjärt samhälle. Mm. Det kan man kalla för produktionssamhället. Mm. Där vi har lärt oss att vad du än ska göra, oavsett om du ska liksom bygga upp sjukvård eller du ska bygga upp Volvo, så gör du det systematiskt efter en rad olika steg. Mm. Och det här andra parallella samhället... Och med linjärt menar du att man gör först en sak, så gör man nästa sak och så liksom... Ja. Och parallellt med detta då så har vi vad jag kallar för prototypsamhället. Där har vi alla små aktörer som egentligen skiter i den befintliga systematiken och gör det som faller dem in just nu. Det kan vara allt ifrån en eldsjäl som kommer på hur man ska hantera nyanlända på ett otraditionellt sätt. Eller ett nytt bolag eller en startup eller vad det nu kan vara. Och de där två systemen skulle gynnas väldigt, väldigt mycket om de lärde av varann. Om vi bara skulle agera i det som jag kallar för prototypsamhället, där du inte gör likadant varenda gång, du gör lite olikt, då tror inte jag att vi får tillgång till all den erfarenhet och kunskap som vi ändå har lärt upp i produktionssamhället. Så jag vill att de ska samverka. Istället för att vi har liksom en offentlig sektor till exempel som gör saker åt medborgare, så tror jag att medborgare i allt högre grad kommer att behöva lära sig att så här, jag är medskaparen av mitt liv. Jag är den som kör och samhället runt omkring kan stötta mig i det. Jag ska ge ett exempel. Vi tar vård till exempel. Nu blir du sjuk. Traditionellt i det gamla linjära, då går du till vårdcentralen för att sen få en remiss kanske till ortopeden. För att sen kanske få en remiss till att göra röntgen för att sen kanske få, så går du vidare. Och så är lite väntetid där. Och så ganska mycket väntetid däremellan och du känner ju inte att du har makt. Medan med digitaliseringen så kan vi till exempel säga så här att du kanske ringer en digital vårdcentral. Och du kanske där och då får en digital remiss till att göra ett labbtest.
där någon skickar hem till dig en liten sån här sticka som du skrapar på insidan av kinden och skickar tillbaka. Mm. Och den datan som kommer tillbaka med dina svar, den äger du. Mm. Och så säger du så här, ah, hej sjukvården, ni får lov att använda min data. Mm. Och helt plötsligt så är det ju du som kör. Och det är du som liksom agerar själv och världen, liksom samhället utanför blir mer som support. Men det kanske är så att det öppnar upp för ett större medskapande, inte bara i näringslivet men även inom det offentliga. Ja. Att man liksom måste vara med. Alltså staten var ju förut någonting annat. Ja. Men staten är ju oss, ja. Såklart. Ja. Ja, men en sak som jag har klurat ganska mycket på, det är ju så här, du vet, man säger så här, de stora globala målen som nu FN och alla länder är överens om. Och så sitter, typ miljömålen. Miljömålen. Alltså. Så sitter jag här och hurra, åh vad bra. Mm. Och så vet inte jag vad jag ska göra. För då tänker jag så här, men det kommer ju staten fixa. Nu har jag ju precis sagt till dig att jag inte tror att staten kommer fixa allting. Och där tänker jag så här att digitalt kan vara så bra på att förklara för mig hur mitt beteende påverkar samhället eller påverkar miljön i det här fallet. Så tänk om det var så här att jag fick koll på mina egna avtryck, vad jag gör för skillnad. Och då skulle då tror jag att det kommer påverka mig mycket mer om jag vet vad jag gör. Som till exempel, jag har en liten mojäng i min bil som berättar om jag kör ekosmart eller inte. Just det, så man bryter ner konsekvensen på individnivå. Till typ. Mig, mm. Så nära mig som det bara går, för att då är jag beredd på att förändra mig. Så det där du vet att Socialstyrelsen sa käka 6-8 mackor. Jag tror inte det funkar längre. Så. Men om det finns en datapåverkan som handlar med just du, Lisa. Så här funkar du. Du funkar bäst om du. Eller det här är den påverkan som du gör. Då tror jag att vi är liksom mer benägna att förändra våra beteenden. Mm. Har du blivit en bättre bilförare? Ja. Jag har ju det. Alltså, eller ja. Enligt den här mojängen i alla fall. Enligt den här mojängen så är jag lite bättre. Jag har ju fortfarande bara gått från sur gubbe till så här, en gubbe med streck. Det finns ju fortfarande 3 nivåer kvar. Jag sitter här och pratar med dig om det. Jag är ju ändå engagerad i det här. Och om vi säger så här, de globala klimatmålen, alltså hur jag gärna än vill så kan jag inte säga riktigt hur de påverkar mig. Det är så här konkret. Nu jäklar, men vad ska jag göra? Ja, precis så. Mm. Och den där nu jäklar, vad ska jag göra? Den finns i hela vårt samhälle. Den finns hos varenda individ, tror jag. Den energin, om vi liksom väljer att se det inte som gnäll, utan som energi. Mm. Tänk om vi kunde ta vara på den. Vet, jag är nästan lite besatt av tanken att vi inte använder alla människors talang. Och så varför jag vill ha det här är ju för att kunna göra oss till just medskapare och för att kunna få använda oss av all kapacitet som finns i landet. Och då tror jag ju, som du har förstått, att så här, digitalt kan vara en liten katalysator för det. Och det behöver inte bara ha med digitalt att göra. Det kan ju vara i processer eller det kan ju vara hur det ens är. Om vi tar ett exempel. Jag hörde någonstans, någon liten by någonstans, så diskuterar man väldigt mycket hur man då skulle upphandla mat till det här boendet för nyanlända. Och skulle det vara den ena eller den andra leverantören, det var väldigt långt att köra också för de här som skulle åka dit med färdiglagad mat. Istället för att tänka så här, vänta lite nu, de här personerna som bor i det här boendet kanske kan laga mat själva. Det är en väldigt outnyttjad kapacitet. Och det där är liksom synsättet till, så här, gör jag någonting för eller gör jag med? Jag förstår. Men är det... handlar också ganska mycket om generationsskillnader, kan jag tänka mig, eller? Är det liksom det gamla är den äldre generationen och den nya generationen, eller? Det har jag också trott. Ja. Ja. Men jag tycker att det handlar väldigt mycket om nyfikenhet. Jag tycker att det handlar väldigt mycket om mod. Jag har på senare tid börjat förälska mig i 55 plus kvinnorna. Jaha, för jag tror att du säger 55 plus män. Nej, 55 plus kvinnorna. De som har så otroligt mycket erfarenhet och som lite grann känner så här, skitsamma, nu kör jag. Mm. Och för mig agerar de jättebra i prototypsamhället. Mm. Några av de absolut mest innovativa projekten som jag har fått förmånen att vara med i har initierats av de här 55 plus kvinnorna. Och om du tittar också så här ute i landet, när det blir en kris
när det kommer väldigt många nya personer till vårt land, vilka är det som kavlar upp armarna och kör då? Ja. Rabbi, vi börjar närma oss skolan, va? Ja. Du, är det något som du tänker på när du hör oss prata här bak? Jo, jag tänkte på just det här med programmeringen och sådär, digitalt i skolan och allt. Kommer det inte att påverka eleverna? De blir lite lata. Ja, du menar man förslös? Eller? Ja, det... ja men vet du, det är inte så jag tänker att man ska lära sig programmera. Jag tycker att det är jättebra att du både lär dig räkna på vanligt sätt. Men sen att du också lär dig programmera. Och det är problemlösning på, liksom, på fler sätt. Skolan måste förklara att bakom allting som sköts automatiskt finns ju någon som har skrivit en kod. Finns ju någon som har tänkt ut varför det här ska skötas automatiskt och att de får lov, eleverna får vara med och känna att de kan påverka det. Det var så min tanke var. Okej. Nu är vi framme. Nu är vi framme, ja. Framme vid skolan. Ja. Varför är du så förtjust i skolor? Jo, för att jag alltid älskat skolan och när jag var liten så ville jag bli rektor. Du ville chefa? Jag ville chefa och över det som jag tyckte var viktigast av allt. Ja, men alltså jag kan ju fortfarande bli rektor. Mm. Det är inte för sent än. Nej. Nej. Det är en av mina hemliga drömmar också, att starta en skola faktiskt. Mm. Den är inte så hemlig längre. Ja, nu... Tack för åkturen, Lisa. Ja, tack så jättemycket. Ja. Nu springer jag in här. Gör det, spring in på din älskade skola. Ja, det gör jag. Ja. Ja, hej då!